Hörrni, strax är det Nyhetsmorgon söndag så ska det handla om julbord. Kom Lotta, kom Erik. Vi håller på att bygga om här på TV4, det är så långt att gå, eller hur? Otroligt. Ja, hur mår ni? Jättebra. Hej. Kul att ni är här. God dag, god dag. Ja, jag är jätteglad att ni är här, för jag är usel på att äta julbord. Åh, jag får panik. Ja, men jag vet att ni kan det, jag ser fram emot det. Vi har ju Tommy Myllymäcka också här, jag vet inte om han tog vägen. Men han håller på att laga massa kött och vilt. Är det vanligt på julbordet, Lotta? Ja, det var. Kött kan man säga supervanligt på. Men vilt försvann väl lite från julbordet i slutet av 1800-talet. Det ser man. Men ni jagar ju båda två, eller hur? Ja, det stämmer. Ja. Vad är det roligaste att jaga, Lotta? Var det en svår fråga? Jag trodde det skulle komma ett svar på en gång. Är det kanske en svår? Nej, jag tror inte det funkar riktigt så att det är någonting som är roligast. Du menar att jag blottar min okunskap inom jaktens värld? Nej, du är superfin. Ja, det var snällt. Det var väldigt diplomatiskt. Och vi kanske ska fokusera på julbordet. Ska vi göra det? Ja, om du vill. Ja, jättebra. De flesta av oss har ju någon relation till julmat och julbord. Och nu börjar faktiskt julbordssäsongen. Och två som verkligen har djupdykt in, ner, mitt i julbordet, det är programledare Lotta Lundgren och Erik Hage. Så glad att ni är här. Ja, tack. Tack. Ja, vad är det med mat och julbord som fascinerar så mycket, tycker ni? Ja, vad kan det vara? Det är en tradition, alltså ett sätt att bevara ett minne från det förflutna. I alla fall är så det tänkt att det ska vara med jul och julbord. Men sen är frågan om det är det vi kommer ihåg eller om det här jättelånga bordet med jättemycket fläsk och fiskmat på som överväldigar oss, om det kanske är det som känns starkast idag. Ja, det kan ju lätt att man hamnar där. Ni har ju sagt bland annat att ni vill göra vad Håkan Hellström har gjort för Göteborg med julbordet för svenskarna. Alltså, hur menar ni nu? Vi tänker att på det sättet som Håkan Hellström har besjälat Göteborg, för mig som inte är från Göteborg, men jag kan jättemycket adresser i Göteborg till exempel och känner väldigt starkt för typ Stigbergsliden och också Påls bagerier som jag tror ligger ut mot Baltorp. Det stämmer. För där, det sjunger Håkan Hellström om. På samma sätt så tänkte vi att det kanske går att ge julbordet en slags upprättelse och besjäla julbordet om man berättar för människor om hur de olika rätterna hamnar på julbordet och vad de berättar om svensk historia och berättar om det, vad ska man säga, existentiella budskapet som julbordet har. Mm. Alltså, för man kan ju se julbordet som en slags ledstång som man kan hålla sig i såna här lite knäppa tider när det känns som att allt håller på att gå åt helvete. Så går julbordet som en slags ledstång bara tillbaka genom generationerna. Mm. Det är som 1000 år i tiden. Som en fyr liksom. Ja. Som en, okay. Mm. Ja, och då tänker jag att frågan är om någon har behövt något så mycket som vi idag behöver julbordet. Oj, ja. Alltså, det känns som att det här är mest centrala just nu i hela världen, om jag tolkar det rätt. Jag förstår. Eller i alla fall en tröst, åtminstone för mig. Men hörni, jag har ju blottat min... Ja, jag är ganska usel på det här med julbord. Men varför har vi... Alltså, jag vet. Jag kommer till det, för jag tänkte att vi ska vara lite pedagogiska så ni ska få lära mig. Men varför har vi hamnat i onåd med julbordet? Det vet jag inte om vi har, men under 70-talet så gör den då unga 40-talistgenerationen revolt mot sina kristna och borgerliga föräldrars jul- och jultraditioner. Då städar man bort egentligen, man tar bort det gamla julbordet och man hittar på lite nya traditioner. Och sedan dess ser vi kanske, jag är själv 70-talist så att jag har ju vuxit upp under det här. Så vi kanske är lite vilsna i traditionen, för jag tror att de flesta människor upplever att julen är ett ganska krångligt projekt att genomföra som ibland faktiskt lämnar en eftersmak av någon form av antiklimax. Vad var det här? Det var otroligt ansträngande att komma till jul. Men sen fattar jag inte riktigt varför det skulle göras så otroligt mycket. Det är 40-talisternas fel alltså. Mm. Men vi ska laga länken. Nej, men jag tror precis som Erik, jag tror att den här traditionen är vacker och att den behövs. Och jag tror att om man bara får förklara själva poängen, och det tar jättelång tid, vi hinner inte det idag.
här i alla fall. Men man kan ju säga i alla fall bara att om vi hade haft ett julbord här, mm. så är att ett julbord är som en slags museum över svensk matkultur. Mm. Så att det finns 1700-talet finns representerat, det katolska Sverige finns representerat till exempel då i lutfisken. Mm. Mm. Och det finns historien om hemmafruarnas frigörelse finns där. Och... Det ryms allt. Ja, ja. Allt. Det ryms i julbordet, om man vet vad man ska titta. Ja. Och nu är ni aktuella med Alla kan äta julbord igen. Ja. Succéföreställning måste man ju säga då, om det kommer tillbaka. Ska vi titta lite på hur det har sett ut? Är det filmad? Ja. Alla här för att delta i ett jättestort matlive. Välkommen hem alla döda släktingar! Men var sill verkligen julmat på 1700-talet? Här är sillen ett existentiellt statement. Och vi vill ju göra julbordet till någonting som känns starkt, vackert och meningsfullt. Hej tomtegubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. Skål! Ja, fint. Och Julia Frey som Lucia där. Ja, ja, hon är cool. Ja. Hon är med igen. Ja. Alltså, vi är jätteglada för det. Ja, verkligen. Men hon kommer inte vara någon annanstans med något annat julbord, utan hon är med i vårt julbord. Okay. Ja. Unikt. Ja. Vad härligt. Och alla ni tre delar ju förstås passionen då för det här med julbord. Men ska vi vara lite pedagogiska? Ja. För det tycker jag om när vi är. Ja. Sju turer tycker ni att man ska... Är det en flanellograf? Ja, det kan vi. Kanske, då hade vi behövt en sån. Mm. Nu får vi köra på old fashion way. Vi bara lägger här. Vad börjar man med? Sillen. Sillen, förstås. Ja. Då brukar alla bli så glada när Lotta säger så strängt att sillen ska serveras utan potatis. Ja, det här är en kall förrätt. Den kommer från brännvinsbordet som man anar ända från 1400-talet. Och det är alltså en buffé som står framme. Man äter stående innan man går och sätter sig och äter varmrätt. Så då kan ni komma ihåg att kall potatis inte lika gott som varm potatis. Det här är en kall buffé. Med den arga rösten också. Men det här är en korrekt tallrik då? Ja, jag saknar smör, bröd och lagrad ost. Okej, jag förstår. Mm. Men det är ju kul för dig, alltså, om du känner dig osäker på riktigt. Så då brukar det alltid vara bra för mig, tycker jag, när någon säger så här lite ordentligt, strängt. Så om du bara slutar ta potatis till sillen, då har ju du... utvecklats lite. Ja. Ja, men jag suger i mig som en svamp här. Ja. Absolut, jag lovar. Jag ska aldrig får jag bara säga en grej för att krångla också. Det är ju att jag kan tycka själv att jag skäms lite när det blir som att man ska bli så här mästrande. Ja, för vi är ju liksom inga julbordspuritaner på det sättet. Utan om man är intresserad så kan man lära sig. Sen kan man ju välja. Du kan ju äta, du kan ju fylla silltallrik med potatis om du vill. Jag ser er som mina julbordsciceroner. Ja, precis. Men jag menar, du får göra lite hur det fan du vill. Det var väldigt snällt av dig, Erik Hag, att jag fortfarande har en egen vilja. Ja. Är det här tallrik nummer två? Ja, det är det. Det är kalla fisken. Alltså, här kan det vara alla dober, men vanligtvis är det nog sån här gravad lax. Så den representerar tur två, det andra man äter på julbordet. Och de här rätterna, flera av dem är ju jättegamla, som den här gravade laxen. Det är också faktiskt 1400-tal, fast då gräver man ner den i marken med lite bark runt. Och sen gräver man upp den när det börjar lukta fisk. Så är det inte bara ett belag där vi ska alla kan äta julbord. Det alltså det här med barken. Nej, man behöver inte gräva. Nej, jag förstår. Nu undrar jag om det är jag som håller i tallrik tre. Ja, eller om det är du. Det är jag, va? Ja, bra. Det där är fortfarande det kalla, eller småvarmt. Nej, det här är det kallskurna med sylter och pastej. Men skinkan då? Nej, skinkan ska egentligen ligga här. Det är det som känns så konstigt, för den ska riva bort den här. Ja, gör det. Ja, gör den ska inte vara, den ska vara här. Ja, okej, vad bra, vad skönt. Nu blev det helt det där är tur tre, det kallskurna köttet. Ja. Och sen tur fyra där. Nu går vi på den varma maten. Ja, och då kan man säga att det här är ett arv från bondesverige. Mm. När julslakten var den stora grejen. Det är Cissi Renström. Jag trodde att jag sa fel, så att jag blev rättad. Förlåt, det var inte meningen. Alltså, men för det är ju då från när Sverige var en bondenation och julslakten var Cissi håller med, Erik. Ja. Jag håller med. Jag håller med. Du har Cissis välsignelse på att gå vidare till tallrik nummer fem. Då är alltså gröten.
gröten? Nej, osten. Alltså, tallrik nummer 5 är ju lutfisken. Ja. Så den här gröten, den serveras väl kanske på efterrätts... Nej, men det här är ju lutfisk. Ja, det är lutfisk. Det är lutfisk. Ja, det är lutfisk. Precis, det såg vi. Ja. Det är den. Alltså, det är lutfisk. Mm. Och så lägger alltså, alla som tror att det är gröt. Nej, så lägger du ut dem bredvid, tycker jag. Ja. Så har vi fått alla de här sju. Kolla, när man ska visa blir så konstigt. Kolla. Jag tror att det framgick att det var lutfisken. Det är lutfisken. Och det är då, den äter vi ju för att Sverige i, fram till 1500-talet så var vi ju katoliker. Mm. Men också för att lutfisk är festmat i Sverige. Alltså så fort det är fest. Det är inte julmat förrän i slutet av 1800-talet. Men hörni, stort tack. Jag är jätteglad över att vi klargjorde de här sju turerna. Vad är det här? Det är nog ris à la Malta, va, tror jag. Jaha, ja. Det är en dessert. Ja, precis. Mm. Nu ser jag med andra ögon på julbordet. Det här är bara början. Vi kan ju lära dig mer om du kommer förbi. Mm, jag kommer alltså, det går det. Bussar från det Norra Bantorget. Till Artipelag. Stort tack och lycka till. Och god jul. Precis. God jul. Tack. Tack snälla. Tack.